blev känd genom Paradise Hotel. 25-åriga Sofia Hellqvist som nu pekas ut som prins Carl Philips nya romans. I TV4-såpan från 2005 tävlar unga tjejer och killar om vem som får stanna kvar längst, och tv-serien är flitigt omskriven som skandalernas dokusåpa med filmade sexscener och vilda fyllefester. Sofia Hellqvist var dock inte inblandad i några skandaler utan fick istället ta emot kritik för att hon varit alldeles för mesig. Sofia, hur känns det att vara så mesig och så jävla falsk? Motivera. Ja, det känner jag inte alls eftersom jag känner mig varken mesig eller falsk. Och om det är folk som tycker det så tycker jag att de ska komma och berätta det för mig. Enligt Expressens källor ska Sofia Hellqvist den senaste tiden umgåtts flitigt med prins Carl Philip. Bland annat ska de ha firat nyår tillsammans i Sälen. Sofia Hellqvist har inte velat kommentera uppgifterna, men prins Carl Philip säger till Expressen att han varken kan eller vill säga något om saken.